It's April 1st, 2021. Have you been subjected to many jokes yet? April Fool. Have you been fooled? The whole day has been a fucking joke. So we're going out to do a bit of filming. We're going Maggie Wagon. Maggie Wagon. Whoa. Woo! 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 Lidingö grävtjänst. Alltså Lidingö, de är ju tillräckligt fina. Oh my god. Fan vad den låter alltså. Låter som en påse skit. Vad fan är det för skit i den påsen? Jag vet inte. Inte för etiska reasons. Don't waste our time. There's no ethic reason. We don't have time for running people. There's no ethic reason. Ska inte ställa på den sidan istället då? Det står rätt håll. Alltså hälften är fan borta redan. Helt sjukt. Alltså det är, förr kunde man åka hela vägen ner dit. Nej. Nu är det stopp. Och då var det mer där borta? Ja, det var skitstora. Det var där alla stora rave var och sånt. Det är de lokalerna som är helt borta nu. Nej, där måste vi ha en dokumentär om. Ja. Nu är vi här. Det är dags. För några år sedan så var det värsta soptippen här som bara stod och brann i typ flera veckor.